Ejon Jerusalem-rapatlen och man låt för pillar-rapatlen. Där är det och inte bättre värmemässiga än där och jag. Hur ser nökter? Välnökt kan man säga att vi alltså vi var bänken just på det vi körde alltid in men så då men det är nice väl just skulle lycka väl. Och det var så hon hade ju hade det passat det folk till att ha inne. Men kvalitet så näck folk att det är också för att det är så gott haft inne. Du valde vi att ha allt ute och det är rättna ser till och är otroligt välnökt. Nu räknar jag inte för det. Huxat när man flyttar allt in alltså det. Till en lötna var vi nervi att flytta in. Ja, det var sån vatten, det kom sån vatten i paddlen. Det var faktiskt mitt med en Jerusalem för vi har lowproan. Så också vi kan göra vi då kom sån vatten i paddlen. Men vi tog så vi bor ju 20 minuter. Och så checkade. Så nu spelar där ute. En välnöjd fyrager? Ja. Välnöjd för här massor av folk så det är alla tider. Att lucka så här, att ligga och lära, det är det bästa vet du. Schalt om det räknar ut kvars. Nu torst. Alla tider.